Han är ute efter mig. Vem? Gert. Viksten får inte bli en underdog. Om folk börjar tycka synd om honom så blir de bara mer lojala. Det är ett tufft jobb att vara partiordförande. Vem ska ta över då? Kanske du själv? Skulle du vilja ha ett jobb? Gärna. Koranen. Har du blivit muslim? En vacker dag slår jag ihjäl dig. Och det kommer inte att vara mitt fel. Andra delen av Kungamordet. Måndag i ettan. Ett tema i dramaserien Kungamordet är den misshandel ministern utsätter sin hustru för. Ett fenomen som tyvärr är allt för vanligt. Och därför också ett av ämnena i kvällens debatt, som även kan ses i SVT HD om man har tillgång till Kanal Digital och Kom hem. Är det bättre än Venezuela, tycker du? Oj, nu tror jag vi börjar. Varsågoda, ni kan gå och sätta er så länge. Castro avgick ju i förrgår och hela världen kommenterar, analyserar och spekulerar. Och det ska vi också göra. Bland annat om varför alla är så otroligt fascinerade av det här lilla landet och vad som ska hända där. Och sen så kommer Marcus Birro att ställa Försäkringskassan mot väggen. Hur kommer det sig att sjukskrivna inte får några pengar trots att de har läkarintyg på att de är sjuka? I måndags så började en ny väldigt intressant tv-serie i kanal 1. Den heter Kungamordet och den handlar om män, makt och misshandel. Det ska vi diskutera ikväll, kvinnomisshandel. Axel, du vet mer om det. Ja, det är ju faktiskt så att våldet mot kvinnor ökar i Sverige. 60 000 misshandlas varje år och 17 dödas av en man som de har haft en nära relation med. Mm. Men samtidigt, anmälningarna av kvinnomisshandel ökar också. Men mörkertalet är ju väldigt stort, så att det är fortfarande ett väldigt stort problem. Mm. Och det ska vi alltså tala med om. Men vi ska börja med att titta på ett litet avsnitt ur tv-serien Kungamordet. Gick det lite väl fort, va? Ja, jag är ledsen. Min fru mår inte bra. Jag ville få henne i säng så snabbt som möjligt. Är inte ni... Jo. Jag är inte bara finansminister, jag är äkta make också. Okej. För den här gången då? Tack. Före detta? Vad säger du? Före detta? För 2 år sedan så dömdes Tony Stigson, en av Sveriges högsta militärer, för att ha misshandlat sin hustru. Hon hävdar att han har misshandlat henne under många år, men han dömdes för misshandel i 2 fall till 3 månaders fängelse. Jag träffade Irene Haglind och jag frågade henne om det var någonting som hon kände igen i tv-serien Kungamordet. Jag kände många likheter med vad jag har upplevt, dock inte alla, men... Vad var det du kände igen? Det var det här tillrättavisandet bland annat. Mm. Vad som var rätt och fel. Och just att det kanske var i en annan miljö än hemma hos snickaren, rörmokaren. Mm. Att det var... I en miljö där man kanske inte förväntar sig att hitta sån här problematik.
På vilket sätt tror du det påverkar en sån här situation, att mannen har mycket makt? Det kan ha stor påverkan, därför att han är van att använda makt och maktmedel på jobbet, att styra sina underlydande. Är det svårare, tror du, att ta steget och anmäla och skilja sig från en man som har mycket makt? Ja, det tror jag. Varför då? Ja, det handlar väl om kontakter i samhället, kanske. Kan du utveckla det? Jag vet inte om jag vågar göra det. Hur var det med din egen självkänsla? Jag hade ingen. Ingen överhuvudtaget. Men hur kommer det sig? Jag menar att du är en kapabel, snygg, liksom socialt väldigt verbal. Men om man alltid får höra att man inte duger, och man alltid försöker anstränga sig för att vara den som den andra parten vill att man ska vara, och hela tiden överträder sina egna gränser för vad man egentligen orkar med. Eller någonstans har ju alla människor någon form av moral och värderingar kring vad som är rätt och fel. Men samtidigt så är det så otäckt, för att i sådana här situationer så, som kvinna, så blir man ju så förtänksam, så att man måste ju hela tiden försöka läsa av hans tankar, hans intentioner, hans allt det här. Så därför så blir man ju extremt hypersensibel. Och samtidigt som jag upplevde att han kröp innanför mitt pannben på något sätt och kunde läsa mina tankar, vilket var oerhört obehagligt. För jag kände att jag kunde inte ha en ren tanke som bara var min. Hur kommer det sig? Jag kände mig så styrd. Det är ju väldigt få kvinnor som vågar gå ut och berätta att de har blivit misshandlade, därför att det finns en slags skuld även hos kvinnan. Ja. Kan du förklara det? Jag skulle vilja säga att skulden ligger ju nästan endast bara på kvinnan. Därför att det är ju så man blir bemött i samhället. Att det är ju kvinnan som får skulden för att hon har gjort en anmälan. Och det är ju hon som inte kan uppföra sig. Det finns såna här känslor i samhället, alltså. Till slut så anmälde du din man? Nej. Det var inte jag som gjorde det. Jag vill poängtera det, att jag vågar inte det. Jag lämnade vår relation bakom mig. Jag ville bara gå. Mm. Jag ville lämna honom. Och det gjorde jag. Hur blev anmälan av då? Jag skickade in skilsmässansökan i september. Och i januari så gjordes en anmälan. Och det var mina arbetskamrater, före detta arbetskamrater, på den arbetsplatsen som hade pratat med en av mina barn, som då hade berättat hur det hade förhållit sig. Och eftersom de hade sett mig komma till arbetet väldigt översminkad och väldigt orörlig, så visste de. De hade haft misstankar och tidigare kontaktat polisen och frågat. Vad tyckte du om det då, att de anmälde? Först blev jag väldigt arg och väldigt rädd. Därför att jag ville ju bara lämna det här bakom mig. Jag ville inte rota i det. Jag orkade inte ta tag i det. Utan jag ville bara lämna det. Så därför försökte jag ta tillbaka anmälan. Det kunde jag ju inte göra eftersom jag inte hade anmält själv då. Och den polisen jag pratade med sa att det kunde man inte göra. Därför att det var ett allvarligt brott. Och de hade tagit emot en anmälan och de måste göra en utredning. Vad var det som var värst? Dels att höra sig själv berätta om de här sakerna som... För att skydda sig själv och för att överleva vardagen så stoppar man ju ner dem i en säck långt ner. Även om det kommer nya saker så trycker man ner dem. Så man börjar plocka upp det här smutsiga, otäcka, hemska... Prata om det för andra människor. Mm. Det är sånt som jag som människa, kvinna, mamma skäms över att berätta. Det är ruskigt. Det är ingenting jag är stolt över. Det är ett liv som jag inte är stolt över. Ett fruktansvärt jobbigt liv.
Och vad var det, tror du, som ändå fick dig att leva det livet under väldigt många år? För min egen del så finns det ett självklart svar, och det är ju barnen. Mm. Och det är barnens trygghet, barnens möjlighet att bo kvar där de bor och där de känner sig trygga. Du, jag blir så förvånad därför att jag läst i domen och i intervjuer med din före detta man att du skulle vara så bitter, men hur bitter är du? På en skala mellan 1 till 10, eller? Jag kan säga att jag är inte bitter, jag är glad idag. Jag är väldigt glad, jag har inte ångrat det här beslutet som jag sa tidigare. Och jag tycker att jag har ett bra liv idag. Och jag är oerhört glad att jag valde att ta steget och skilja mig från min före detta man. Och varför vill du ställa upp på en intervju? Det här är ett så känsligt ämne som man talar tyst om och som är lite i skymundan. Och jag tycker att många kvinnor blir misstrodda. Och just detta att man inte vågar tala om det, man vågar inte anmäla. Man är rädd för repressalier. Man är rädd för att, med rätta många gånger, att de här männen ska då skada sina kvinnor eller före detta kvinnor. Och att det finns inte ett riktigt skyddsnät idag för misshandlade kvinnor. Det gör inte det. Och det är alltså Irene Haglind som var gift med Tony Stigson. Och han dömdes alltså mot sitt nekande till 3 månaders fängelse. Ja, välkomna hit Maria Karlshamre och dina 2 systrar, Kajsa och Anna. Kände ni igen någonting av det här? Jag tyckte det var fantastiskt att höra henne berätta. Varför då? Dels är det starkt av henne att göra det. Av de skäl som hon själv berättar. Men vi känner ju igen. Alltså jag känner igen. Vi satt här och kände att precis så där är det. Mm. Vi kände igen precis varenda replik. Och vi kände igen också den här lättnaden och stoltheten att man till slut ändå har gått också. För att ni har själva varit utsatta för misshandel. Din man dömdes till 2 månader. Villkorlig dom. Och din man friades. Och eftersom de inte är här så ska vi inte tala mer om det. Men ni reser nu runt med en föreställning som heter Slagfärdiga. Slagfärdiga systrar heter föreställningen. Ja. Och ni ska bilda en organisation som Anna heter... får berätta mer om det. Ja, den är redan bildad faktiskt. Mm. Och det är lite premiär ikväll att berätta om det. Och Slagfärdiga är en organisation just för att bryta tystnaden. Att vi som har varit utsatta och anhöriga även ska få en plattform att mötas och utbyta erfarenheter, idéer och funderingar. Så att vi inte bara får forum att kanske skicka in en krönika eller något. Utan också utbyta saker mellan varandra. Men också få reda på hur många är vi egentligen. Alltså för oss var det viktigt att säga att det finns jättemånga bra organisationer på det här området. Som pratar om och som tar hand om oss. Men det har fortfarande inte funnits någon organisation för oss själva som har den här erfarenheten. Och det är vår tanke är att en sån kvinna som hon och vi och alla andra som kanske inte har tagit steget att prata öppet om det, ska genom att kunna gå med den organisationen kunna tala i egen sak. Så det, på det sättet är det här en helt ny organisation som vi bildar. Vad tycker du om det, Gudrun? Jag tycker det är alldeles utmärkt. Mm. Jag tycker det är väldigt bra. Jag tycker överhuvudtaget att det är en viktig politisk handling att tala. Att vi berättar om våra erfarenheter i de fall vi har det. Och att vi stödjer och uppmuntrar andra att göra det. Så att jag tycker det är en alldeles utmärkt idé. Du har själv blivit misshandlad under... Ja, jag har också varit utsatt för våld i nära relationer, i flera nära relationer. Jag har skrivit om det här i en bok som heter Lyckliga slut, där vi är 17 kvinnor som har skrivit om våra erfarenheter. Just för att det är så viktigt att synliggöra, att berätta att det inte bara är vissa kvinnor, precis som det inte bara är vissa män som är med i de här relationerna. Utan det finns väldigt, väldigt utbrett. Och jag tror faktiskt att få är medvetna om hur vanligt det här är. Du sa i början någonting på 60 000, jag tror att det är mer. Mörkertalet är ju stort, vet vi. Det innebär att kanske 220-250 om dagen handlar det om. Kan det vara uppskattningsvis? Ja, och det är ett gigantiskt samhällsproblem. Men
Ni framstår ju som väldigt kapabla, självständiga, framåt kvinnor. Alltså, hur kommer det sig att man stannar i ett förhållande som är så destruktivt? Det är precis så komplicerat som hon sa där. Alltså, vi har pratat om det här, för vi har ju olika erfarenheter. Jag stannade länge och Anna stannade kort tid. Men alltså det... Även om jag stannade kort tid så handlar det om att de flesta som jag har mött, och jag har och fått mejl och jag har pratat med jättemånga, när vi har rest runt så har vi träffat. Och jag vill säga att alla som är utsatta eller har varit utsatta är starka. Och det är det som gör att vi ska brytas ner. Och det går ganska förhållandevis fort att bryta ner en människa så att man blir... vad ska jag säga, lägre i rang än den som då vill vara högre. Får jag säga bara, alltså det, jag tror också att det är viktigt att säga att det här är ju ofta en relation som har startat i kärlek och i förtroende, men där man också intar de klassiska positionerna av vad mansroll bjuder och vad kvinnoroll bjuder. Och kvinnor, vi lever länge på ett hopp om att det ska bli bättre, att det ska ordna sig, att jag nog kan kanske göra så att det försvinner, sådana saker. Vi håller ihop för barnen, alltså det är en massa sådana saker. Om man lever med någon som har någon sorts problem, och det är en människa som man älskar, så vill man gärna vara med och försöka lösa det här problemet. Och jag menar, alla som jag har pratat med säger samma sak, att ja, men det var hans barndom, eller han blev själv misshandlad, eller han utsatts för mycket våld. Så att man tror att tillsammans ska vi kunna lösa det här. Mm. Och det är först när man släpper drömmen om att jag ska kunna lösa det, som man inser att det här är ett problem som han och samhället i övrigt måste ta itu med. Också en jätteviktig sak är att vi som blir utsatta måste också förstå att vi är utsatta för ett brott. Och så länge vi inte känner att vi är utsatta för ett brott, utan vi känner att vi borde kanske ha sett till, förstått att han var trött, vi borde kanske ha förstått, vi borde kanske ha, när vi inte känner att det är ett brott på grund av olika anledningar från samhället och så vidare, då anmäler vi inte, utan vi tror att vi borde ha förstått. Nyamko Sabuni, är det här ett mansproblem, ett samhällsproblem, eller vad är det för slags problem? Ja, det är ett samhällsproblem. Det är självklart att det är ett samhällsproblem. Och framförallt är det män som misshandlar kvinnor. Och det beror väl på, precis som Anna och Maria och Gudrun säger, på att männen, det är männens sätt att behålla makten och kontroll över sina kvinnor. Men visst, det finns ju också misshandlade kvinnor i samkönade relationer. Så att, men det är framförallt männen som misshandlar kvinnor. Gudrun, du säger att Nyamkos analys är antifeministisk, könsblind och döv. Jag skrev en artikel när jag hade läst handlingsplanen för, som du la fram för att möta mäns våld mot kvinnor. Och det är en utmärkt katalog på en massa saker som har diskuterats de senaste decennierna och som du har samlat ihop och föreslår åtgärder för. Det tycker jag är bra. Vad jag saknar är maktperspektivet. Det står inte ordet könsmaktsordning någonstans. Men könsmaktsordning kan vi inte bannlysa det kan, ordet. Nej, men man skulle kunna förklara. Alltså, när man läser det här dokumentet som har väldigt många bra förslag, så är det enstaka saker. Mm. Och man blir aldrig riktigt, man förstår inte vad är det här? Man ser inte mönstret. Mm. Jag menar att det är absolut nödvändigt att se att detta är en struktur, ett mönster i samhället. Vi lever i ett samhälle där många när en uppfattning som går ut på att det som män är och gör och säger är mer viktigt och mer värt än det som kvinnor är och gör och säger. Nu beskriver, nu beskriver du det som du kallar för könsmaktsordning. Ja, jag tror att det är ett ord som ja, men stöter det är bort inte väldigt det. Många människor. Ja, men alltså, om man förklarar det så vanligt så tror jag många förstår. Och jag tycker att det är synd att det inte står där. För att då kan man tro att det är frågan om enskilda individer, enstaka män som har tappat humöret. Är det bara enstaka män som tappar konceptet? Nej, det är inte enstaka män. Om vi använder oss av FNs definition, som jag tror att också Gudrun Schyman håller med om. Det handlar om makt, det handlar om sexualitet, det handlar om över- och underordning. Könsmaktsordning som Gudrun Schyman har företrätt i många år har inneburit att vi inte har velat uppmärksamma våld i samkönade relationer. Vi har inte velat uppmärksamma det så kallade hedersrelaterade våldet. Det är inga konstigheter, det är inga skillnader. Det är bara det att jag säger, jag kommer inte använda mig av begreppet könsmaktsordning, för att FN har en jättebra definition på detta, och det är det vi använder i det där handlingsprogrammet. Och som Gudrun säger, vi missar inga åtgärder. Vi har samlat upp alla vettiga åtgärder. Nej, det finns ingen missad förståelse, för FNs definition är jättebra. Det handlar just om makt och historiska förklaringar också.
också. Ja. Så vi, behöver ju inte, vi behöver ju inte tvista om detta i och för sig, så länge som vi är överens om att i vårt samhälle så finns det fortfarande en förhärskande ordning som talar om att är man man så har man mer makt och inflytande än om man är kvinna. Den relationen finns i de intima relationerna, de finns vid köksbordet när vi diskuterar ansvarsfördelning med obetalt arbete och föräldraskap. Det finns på arbetsmarknaden och det finns internet. Vi har faktiskt en professor här som jag vill fråga. Han heter Martin Grann och du är forskningschef inom kriminalvården. Vad säger du om den här förklaringen? Är orsaken till att män slår att män har så mycket makt att det är den ordningen som styr? Alltså min uppfattning är väl att här har väl, alltså, det är inte en renodlad vetenskaplig debatt. Kanske tyvärr på ett sätt. Politiseringen i den här frågan har gjort att det har blivit en många gånger, tror jag, onödig spänning mellan forskare som förespråkar och undersöker och beskriver strukturella förklaringar, som vi kallar det, alltså könsmaktsordning. Och forskare som jag själv till exempel, som kommer från psykologifältet och som tittar på mer individuella faktorer. Alltså, men vad beror det på då att män slår, enligt dig? Jag tror att både faktorer i samhället och faktorer som sitter inne i individen, om jag uttrycker mig så, är betydelsefulla. Är män sjuka när de slår? Vissa män är det. Tittar du på en grupp av personer som döms för våld i en relation så kommer du finna en andel som har psykiska sjukdomar, personlighetsstörningar. Du kommer finna en högre andel av sådana sjukdomstillstånd än i allmänna befolkningen. Claes Hylander, Alltså det intressanta är samtidigt att man måste ju fråga sig varför är det så att män är så kraftigt överrepresenterade som våldsförövare? För det lyckas ju inte sådana individuella förklaringsmodeller säga. Det finns ju gott om kvinnor som är psykiskt sjuka och som har olika, så att säga, problem, men de slår inte. Så att en väldigt intressant fråga är, hur genereras det hela tiden nya pojkar och nya män som någon gång tar till våld? Men beror inte bara på att de är starkare? Nej, så enkelt är det inte. Kvinnor har ju möjlighet att använda tillhyggen ifall de skulle vilja vara våldsamma. Man behöver inte vara, alltså, stark för att använda våld. Nej, och det finns slåss kvinnor, inte gärna mot någon som man vet är starkare. Och det finns också kvinnor som använder våld. Så det är inte könsbundet på det sättet. Alltså, men däremot så frågan är, varför är det så många män som slår både kvinnor och män? Mm. Men jag tror att man måste ställa frågan också. Alltså, väldigt ofta så ställer man frågan så här, varför går inte kvinnan? Och man koncentrerar sig mycket på vad kvinnan gör eller inte gör. Och det är på något sätt att stryka under att det är kvinnans fel. Va? Det är kvinnan som ska göra det. Jag tycker det är intressant att fråga sig, varför går inte mannen? När han lever ihop med någon som han tycker så uppenbart illa om, som inte alls är det som han har tänkt sig, som han måste uppfostra hela tiden och som han har. Jag önskar att vi hade en man här som vi kunde fråga, men tyvärr var det ingen som ville ställa upp. Det är just den här blandningen av att ena stunden slå nästa stund krama och säga att du ska ändra mig. Det kan ju inte vara att... Ja, nej, det är klart att de påstår åtminstone att de älskar kvinnor. Vad jag vill visa på är att det här är en relation. Och att det sitter ihop på det viset. Och att en man lever i en sån här relation för att också utöva makt. Eller hur? För att det är ett sätt att manifestera sin manlighet. Men det ligger i mansrollen. Då är frågan, om samhället blir mer och mer jämställt och kvinnor får mer och mer makt, slutar män att misshandla då? Jag tror vi måste ju förändra mansrollen. Det sitter ju i tusentals år av strukturer och myter och föreställningar. Ja, men det är bara 40 år sedan som det blev kriminellt för en man i Sverige att våldta sin fru. Det är precis intill i vår tid. Va? Jag har en sms-fråga till jämställdhetsministern. Tror du inte på könsroller, att det är det som är grundläggande problemet här? Jo, absolut. Visst. Det finns könsroller, det handlar om makt, det handlar om över- och underordning. Vad jag bara försökt säga är att när vi har stirrat oss blindt på teorin könsmaktsordning så har det lett till att andra offer, det vill säga de som misshandlas av sina kvinnor. Eller låt oss säga, om man nu skulle prata utöver mäns våld mot kvinnor, om man skulle prata om män som misshandlar andra män i relationen. De offren missar vi därför att könsmaktsordning handlar om att det är män som tar kvinnor. Kan vi skippa det där ordet? Över- och underordning existerar också i samkönade relationer. Och det har aldrig varit något problem för de som verkligen har jobbat med det här i många decennier. Men jag som har tagit över ett departement som har jobbat med den här frågan, det har varit en kamp för att förstå att det finns andra offer än de som lever med en man. Då är det kanske så att det är på departementet som man har haft döva öron och blinda ögon. Vi som har arbetat med de här frågorna ute i samhället har länge hävdat precis det du säger. Det finns våld också i samkönade relationer. Vi har specifikt våld när vi tittar på... Den politiska ledningen som har styrt, som du har varit
eller som ditt förra parti har varit delaktig av, det är de som måste ställa frågan, det är inte tjänstemännen som styr, eller hur? Jag skulle vilja säga en sak, att mycket av de här problemen kommer faktiskt att lösa sig när man börjar lyssna på oss som har varit med om det här. För jag känner också att det kvalificerat struntprat när jag hela tiden får höra vad det är jag har upplevt. När personen som pratar inte har upplevt detta. Men vad är då lösningen? Att börja lyssna på oss som har erfarenheter, både som utsatt och anhörig. Och en sak, men vad kan du säga då? Vad kan du säga till en kvinna som blir misshandlad? Nej, jag kan ju börja prata med dem som faktiskt jobbar med de här frågorna också. Jag kan säga att till exempel vissa åtgärder som jag har fått och mina barn har fått har inte hjälpt oss. Men jag har inte haft mage att säga att det här är ruttet. För att då känner jag ju att jag kränker någon som ändå har gett mig det enda som finns. Men ja, som anhörig... Jag tror att bryta tystnaden är det absolut viktigaste vi kan göra. Jag går ut och pratar om mina erfarenheter som anhörig. Maria och Anna går ut och pratar om sina erfarenheter. Men vad kan hända, Maria, när man gör det? Alltså det som händer är ju till exempel det att jag är till exempel blir stoppad från att vara med i offentliga sammanhang. Och vi kan väl säga det öppet att till och med här i det här forumet så är det inte helt enkelt att för oss att sitta här och prata. Därför att det finns hela tiden en möjlighet att det blir förtals och så vidare. Hot, va? Och det sjukaste i allt det här, det var att om vi hade varit utsatta för rasistiskt våld och den som hade pucklat på mig hade varit dömd för det, så hade jag kunnat sitta här och prata precis fullständigt fritt. Men det är just när det gäller den här typen av våld så blir det helt plötsligt så himla känsligt. Det hade du inte kunnat göra. Det gäller vilka som helst. Alltså att man det kan är en inte väldigt stor skillnad. Förtala någon utan att... Det är en väldigt stor skillnad. Just de här, sammanhangen är helt annorlunda. Det har redan ringt flera kvinnor och förtvivlade kvinnor som lever i förhållanden som blir misshandlade. Vad ska jag säga till dem? Säg att de ska börja med att gå in på slagfärdiga.se. För att man ska organisera sig. Man ska organisera sig. Meddela att det är kriminellt det deras män gör och det ska anmälas. De skulle aldrig acceptera att någon misshandlade dem utanför hemmet. De ska inte acceptera att bli misshandlade i hemmet. Även om det är svårt så är det de ska göra. Prata med någon, anmäl, se till att få hjälp och stöd från samhället. De ska absolut ringa till kvinnofridslinjen. Den har regeringen satt igång. Det är väldigt bra. En kvinnofridslinje som finns, som man kan ringa på, det kostar ingenting. Där finns det bemanning dygnet runt och där kan man får lots också och få reda på där man bor, vilken del av landet det än är. Var finns det där som man kan vända sig? Alltså, varsågod. Ja, det är faktiskt bra. Alltså, av den erfarenheten jag har är att många stannar kvar för att de tänker så här, barnen, jag tänker på mina barn, jag måste stanna, de ska växa upp med deras pappa. Men alltså, av det som jag upplevt och jag vet är att barnen mår oftast bättre av att ha två fungerande föräldrar som inte bor ihop. Istället för att ha två föräldrar som bor ihop men som inte fungerar. Så att, det hade jag sagt till kvinnorna. Dina barn kommer må mycket bättre om ni separerar. Stämmer för då det? Kan de även umgås med deras pappa och se honom i ett annat sammanhang. Alltså, än att han är, alltså, våldsam. Det är helt uppenbart att det där är precis så det är. Och det var ju roligt att hon sa det också i intervjun. Det viktiga här tycker jag är att en del människor har sagt till mig att hur kan du gå ut och prata om det här? Tänker du inte på dina barn? Och det jag säger då det är att de var med om det här. Det var det värsta. Om jag pratar om detta öppet så betyder det att jag bekräftar deras upplevelse och säger att det här var inte okej. Du ska inte behöva vara med om det här. Ingen annan ska behöva vara med om det här. Så att bryta tystnaden är nyckeln. Men sen måste vi väl se att man måste börja tidigt. Alltså vi måste ju börja i förskolan med en medveten hållning. Till vad de här gör man i förskolan traditionella könsrollerna? Alltså, om jag får tillbaka lite den här frågan om de två ganska olika förklaringsperspektiven då, så kan jag se ett problem liksom mer till vardags. Jag tror att det är viktigt med könsmarksordning eller vad vi vill kalla det som förklaringsmodell. Men problemet för oss som jobbar i kriminalvården och för förskolan och skolan, men särskilt för oss i kriminalvården och i brottsoffersammanhang och sådär, så kan man säga att vi måste jobba med individerna och de individuella riskfaktorerna. Vi måste sätta in insatserna där, vi måste sätta in behandling som vi vet kan reducera återfallsrisken. Och vi har så att säga inte tid att vänta på ett mer jämställt samhälle. Det är jättebra om det kommer och det är bra om det kommer snart. Men det betyder ju då att det växer upp nya generationer av män som också kommer att slå sina kvinnor. Torbjörn Elensky, du... Jag bara undrar om inte det finns någon förbindelse mellan hustrumisshandel, partnermisshandel och barnmisshandel.
Ja, det gör det. Alltså, ja. Man kan säga att själv har blivit utsatt för eller exponerad för man har sett misshandel, sexuell eller fysisk traumatisering. Men jag menar att de kanske även misshandlar sina barn somliga. Ja, men det räcker nog egentligen att ha växt upp under någon förhållande. Det är en av de starkaste riskfaktorerna man känner för att själv bli förövare. Så att den här så att säga... Så att om man själv har blivit misshandlad som barn, vad ska man göra då? Ja, alltså jag tror det är jätteviktigt i typ förskola och i skolor att vi har ett väl utbyggt välfärdssystem som fångar upp individer som ligger i riskzonen och att man ser till att där finns det extra stöd och hjälp. Då. Det behöver kanske inte gälla barnen utan även föräldrar. Ja, vi får många sms från anhöriga och det är ju de som ser det här väldigt tydligt men de inte vet riktigt vad de ska göra. Du var ju anhörig till dina systrar. Vad säger du att man ska göra? Idag så ska jag säga att det handlar om att ge stöd till kvinnan. Det sa jag att så att säga, erkänna, se att jag tror att du har problem, se, vill hon prata om det, alla gånger vill hon inte prata om det. När hon sen vill prata om det, inte ifrågasätta det hon säger. Vi har kvinnofridslinjen idag, den fanns inte när jag var anhörig till Maria och Anna. Det är ett kriminellt beteende. Men om man inte vågar då, som Irene som inte själv vågade anmäla eller vinna, ska jag anmäla någon som själv inte vill anmäla sin man? Mot hennes vilja? Det är en svår fråga och försöka få kvinnan att anmäla själv. Men det finns liksom inget universalsvar på det. Idag skulle jag nog säga ja. Du skulle göra det, ja. anmäla ja. Trots att din syster till exempel inte vill anmäla. Men det här visar ju också på hur omöjligt det är att lägga bevisbördan eller lösningen på individuell nivå. Mm. För att det är så känsliga relationer och det är förtroenden och kan man svika dem och kan man inte. Det visar på hur nödvändigt det är att vi hissar upp den här frågan och ser det som ett samhällsproblem. Ni har en handlingsplan och i den handlingsplanen, den är väldigt vacker, där står det att målet är att mäns våld mot kvinnor ska upphöra. Det låter väldigt optimistiskt. Ja, det måste vara målet. Vi kan inte jobba på något annat sätt. Utan det måste vara målet med allt vi gör. Och det är klart att man ska se strukturer. Men det är precis som du sa. Det är offret, individen måste också kunna få hjälp och stöd. Och det är utifrån individen man måste kunna avläsa riskerna för att upptäcka detta i tid. Så att man kan inte skilja de sakerna åt. Nej. Vi ska tänka på strukturer utifrån politiskt perspektiv. Men när det gäller att ta hand om och hjälpa och stödja den misshandlade så är det viktigt att man ser individen. När blir kvinnojourerna i Sverige offentligt finansierade som de är i Norge? När får vi det? Vi har en situation i Sverige idag som är precis som när vi hade frivilliga brandkårer på 1800-talet. Där brandkårerna skulle, glada, snälla män som ville hjälpa andra när husen brann, skulle springa ut och göra. Den situationen har vi när det är kvinnor. Vi vill ha ett svar på den frågan och det får bli sista svaret. De är offentligt finansierade. Nej, men jag anser inte att kommunerna inte alltid lever upp till sina åtaganden. Och därför så har socialtjänstlagen ändrats. Man har ändrat bör till skall. Det är skyldighet att hjälpa de som behöver och regeringen har tillskjutit mer pengar för att de ska kunna leva upp till sina åtaganden. Kommer alla kvinnojourer att bli offentligt finansierade? För varenda kvinna som söker det här skyddet så har kommunen skyldighet att betala kvinnojourerna för den tjänsten. Och vilken sanktion? Vilken sanktion? Men jag har inte gjort det, men nu är lagen ändrad och nu har man tillskjutit mer pengar. Och det är klart att det kommer alltid att behövas med, eller det kommer att behövas med ytterligare några år framåt. Det håller på att jobba ihjäl sig över hela Sverige. Ja. Så är det. Och det lär de få fortsätta med. Vi sätter sträck i just den här debatten just nu. Och nu ska vi tala om Försäkringskassan. Välkommen Marcus Birro och välkommen Stig Orustfjord. Kom och sätt er här borta hos mig. Jag ska säga att Maria Karlshamres man dömdes alltså mot sitt nekande. Och Annas man dömdes inte alls för misshandel. När man är sjuk, då får man ju sjukpenning, det vet ju alla människor. Men nu för tiden så händer det faktiskt att man kan vara sjuk, man kan ha ett läkarintyg, men man får ändå inga pengar från Försäkringskassan. De sjuka är arga, läkarna är arga, men allra argast det är Marcus Birro. Jaså? Varför då? Tycker du jag ser så arg ut? Ja, jag läste vad du skrev och då var du väldigt arg. Ja, jag tycker nog mer att man kan kalla det rättmätigt upprörd, tycker jag låter bättre. Mm. Ja, men jag har ju fortfarande den här... Må hända 2008 lätt naiva inställningar att en författare bör inte bara sitta i sitt elfenbenstorn och skriva romaner och diktsamlingar och sånt. Nej, men varför är du så upprörd? Rättmätigt. Jag tycker att man ska vara lyhörd mot hur, alltså i vilken riktning samhället går. Vad det är som sker. Och där är
Försäkringskassans nya riktlinjer och hur de behandlar väldigt många människor, en del av en ny samhällsordning som jag ser det. Och hur, oj, här är vi inne på samhällsordning igen. Ja, men det var inte könsmaktsordning, det var ett annat, ord. Men du, men på vilket sätt rent konkret, alltså vad är det Försäkringskassan gör som är fel? Försäkringskassan har närmat sig ett jävligt skrämmande, ovärdigt sätt att bemöta väldigt många människor. När jag skrev den här texten i Aftonbladet så hade jag ju inte kunnat drömma om att reaktionerna skulle bli så starka och att det skulle vara så många människor som har rasat i tidningen som ringer och mejlar till mig och hoppas att jag kan göra någonting. Någon stackars poetering från Östergötland som plötsligt får någon sorts, blir någon sorts röst i det här. Men vad är, du har fortfarande inte sagt, vad är det som Försäkringskassan gör som är fel? Det finns en massa människor som har sjukskrivningar exempelvis som kommer till Försäkringskassan och sen får avslag på det för att det sitter en försäkringsläkare som inte möter den här patienten utan med någon sorts bödelsbrist på sympati helt enkelt kan bara sålla bort ett personnummer och ett namn och aldrig behöver träffa den här människan. Det finns en jakt också. Om man kan ta det, alltså det var av cirka 33 000 som anmäldes av Försäkringskassan så var det 1600 som gick till åtal. 286 av dem fälldes. Och varje gång man pratar om det så säger Försäkringskassan att det är bara 1-2% som inte får sin sjukersättning godkänd. Men 1-2% är närmare 20 000 av de 286 som är fällda. Stig Orustfjord, vad säger du? Här haglar anklagelserna om... Ja, nej, men alltså, jag håller med att det här är jätteviktigt att diskutera sjukförsäkringen och våran roll som administratör. Det gör vi nu. För att alltså, det som hände i Sverige det var egentligen att vi fick en jätteuppgång i slutet på 90-talet av antalet sjukfall och sen har vi nu en nedgång. Och den där nedgången handlar inte om att vi säger nej utan det är ungefär 65 000 har lämnat långtidssjukskrivning och det är lika många ungefär som bor i Karlskrona. Det Marcus talar om är att människor, det är faktiskt så att människor idag, vi har haft kontakt med flera stycken idag, de vill tyvärr inte heller sitta här för att det finns tyvärr någon slags skamligt med att vara sjukskriven för en del människor. Men de är sjukskrivna, läkarna har skrivit ett läkarintyg och ändå får de inga pengar. Alltså det kan vara på det sättet att läkaren har intygat att man är sjuk och det, vi ofta, det är inte det vi ifrågasätter utan det är oftast en diskussion trots din sjukdom, har du en arbetsförmåga? Om jag som byråkrat bryter benet så har jag antagligen full arbetsförmåga men en byggnadsarbetare har det inte. Men vad jag skulle komma till det var att de flesta kunder jag möter de är snarare sura på oss och på vården och eller försäkrade vilket uttryck man vill. Medmänniskor. Medmänniskor kan också vara ett ord. Men de är förbannade för att alla har gjort för lite. De tycker att det har varit bara en lång väntan. För de flesta vill inget heller än komma tillbaka till jobbet och bli friska. Har du personlig erfarenhet, Marcus? Nej, inte jag personligen. Och det tycker jag det ligger ett värde i det. För att det är liksom ingen sån här rättshaveristisk tvist som jag är ute i någon sorts personlig kampanj mot Kurt Malmborg eller mot Nils här i Försäkringskassan. Utan det är mer som jag går i någon gamla Willem, utan några jämförelser övrigt, någon sorts Willem Moberg författargrej att man ska lägga örat mot samtiden och se hur klimatet är. Men det är ju ändå så att Sverige har haft de högsta sjukskrivningarna i världen. Mm. Det är så många miljarder, 435 miljarder, som var fjärde krona som vi handlar med kommer från Försäkringskassan. Jo, men det är väl... Är det inte rimligt då att Försäkringskassan faktiskt gör någonting för att minska på sjukskrivningarna? Jo, men jag tror inte att man får fast de här 286 som man fällde då som fuskare. Att man får inte fast fler genom att man vägrar riktigt sjuka människor sin rättmätiga ersättning. Och jag använder starka ord som inbördeskrig och sånt i den här texten. Och det är drastiska ord, men det är en form av, alltså det är en form av inbördeskrig. Det är så som många av de här människorna upplever det. Jag ser det lite grann som att man bestämmer sig liksom för att dra en väg mellan A och B. Man ska ha ner sjuktalen till vilket pris som helst. Det är ungefär som att man drar en karta mellan, eller en väg mellan A och B. Sen går man ut i landskapet och kollar. Och fan, det ligger en massa hus i vägen mellan A och B. Ja, men skiter vi kör igenom det här ändå. Agneta Hamilton, du är läkare och du har väldigt konkreta erfarenheter. Hur ser verkligheten ut? Ja, den är ju den som jag är i. De som nu har pratat om det här är ju kanske då tyckare åt olika håll. Och jag träffar människorna varje dag. Och jag kan nog hålla med om att det har blivit ett antal situationer där man känner sig ledsen och upprörd. Varför då? Därför att jag har väldigt svårt att se att man, när man vill ha en reform, så gör man såna här lappkast. Man låter en viss idé, en policy råda under väldigt många år
Och människor anpassar sig till det med all rätt på något sätt. Vad ska man annars göra? Menar du då att man kan säga så här, jag sjukskriver mig några dagar? Är det på det sättet vi har anpassat oss? Det är inte så nu för tiden. Det var så för 15 år sedan. Då tror jag att man kunde höra den här kommentaren, när jag tror jag går och sjukskriver mig. Så är det inte idag. Och de flesta människor, om man ska utgå ifrån dem, är på ett annat sätt. Många gånger så bedömer man sånt här ifrån enskilda som sticker ut. Men vi möter alla de vanliga. Det här är en fråga som kommer eller berör oss varenda svensk. Men är det så att patienter kommer till dig och du sjukskriver dem och sen får de ingen peng för att det sitter en försäkringsläkare på Försäkringskassan? Ja, jo, det är inte så hemskt länge sedan som det har hänt. Fast jag är sån här lejoninna så tycker jag det är orättvist. Uppenbart orättvist. Vad gör så du då? Ja, då tar jag kontakt med Försäkringskassan. Och det har du möjlighet alltså att ändra på beslutet som Försäkringskassan har tagit? Ja, jag har aldrig gett mig hittills. Men handlar det inte i grunden när det gäller det? I grund och botten handlar det ju någonstans om, tycker jag, om att bara bryta in där ett ögonblick. Det är liksom vilket samhälle vill vi ha? Vilken människosyn vill vi ha? Vi kan fråga Axel. Axel är expert på allting. Axel, vad säger svenska folket om Försäkringskassan? Ja, vi har ju ställt frågan om Försäkringskassan för hård, har vi ställt på svt.se, och 67% tycker att den är för hård. Så det kan ju du reflektera över. Ja, det är väl kanske roligare om det har varit omvända siffrorna, men på tal om det, vilket Nej, men svara på det. Vad ska du göra åt det? Att du jobbar på en myndighet som 67% är ju förskräckligt. Jo, alltså vad jag tror att det handlar om väldigt mycket, det är att föra ett samtal om vad är sjukförsäkringen till för och vilka livssituationer kan man få ersättning för och inte. För där tror jag att det finns ett väldigt stort glapp idag. Att man tror att man kan få den för massa situationer är svårt i livet som inte handlar om sjukdom, men just den här ersättningen handlar bara om sjukdom. Men jag håller med dig om att det handlar väldigt mycket om vilket samhälle vi vill ha. Och ska vi knyta ihop den förra diskussionen så är det ju också så här att alltså den största delen av våra sjukskrivna kommer från skola, vård och omsorg. Och visst kan vi diskutera vilken ersättningsnivå vi ska ha. Men just när det gäller kvinnors arbetsmiljö så för vi ingen diskussion heller om varför slås de ut. Och det är en jättebra fråga, men det är inte det vi ska ha. Det är inte det vi ska ha med det här. Men i grunden handlar det också, alltså, detta är ju människor som i långa stycken och i mångt och mycket är, alltså, har fullt upp med att bara vara sjuka. De har inga starka röster, de har ingen som talar för dem. Jo, de har en som talar för dem, och han heter Marcus Billo. Ja, det var ju på tiden då. Ja, tack så hemskt mycket, Marcus. Tack så hemskt mycket, Stig Orustfjord. Nu ska vi tala om ett annat samhälle som sägs ha god sjukvård jämfört med många andra latinamerikanska länder i alla fall, nämligen Kuba. Fidel Castro har ju avgått. I själva verket så har han ju mer eller mindre uppträtt i pyjamas de senaste 1,5 åren och suttit i rullstol. Han har ju inte varit vid makten på rätt länge, utan det är ju hans bror Raul. Här ser vi Fidel och hans väldigt gode vän Hugo Chavez för övrigt. Och ändå så har hela världen varit som tokig och spekulerat hit och dit om vad detta innebär på Kuba. Vad kommer att hända när Fidel Castro alltså har avgått? Och på söndag, så kan jag berätta, så är det nationalförsamling och då ska man utse en ny president. Men som sagt, det spekuleras. Kuba är ju ett väldigt litet land. Det är ju bara en fjärdedel av Sverige och 11 miljoner invånare. Så man kan ju verkligen tycka att det är märkligt att det väcker sånt enormt intresse över hela världen. Doggy Doggy Lito, vad tror du det beror på? Jag vet inte, Kuba är fantastiskt. Varför är det fantastiskt? Att det finns så mycket av allt som är härligt där. Det är paradiset. Men det finns ju förtryck. Ja, det finns kanske det också. Men man måste se det positiva också. Det finns mycket positivt som man aldrig hör om. Du har varit där flera gånger. Senast var du där och spelade in en video som vi ska visa lite av sen. Precis, kultur och sånt. Det finns ju hur mycket som helst. Som jag som kulturarbetare så är det ju en oändlig källa för inspiration och värme och kärlek. Och, jag vet inte, jag bara älskar Kuba. Men det är härligt för dig att komma dit som kulturarbetare. Precis. Men de kulturarbetarna som bor på Kuba, de har ju ingen frihet och skapa det de vill. Det får du fråga dem, eftersom jag kan inte svara för dem. Jag kan bara svara för mig själv och Vi kan fråga Maylis Orego Rodriguez till exempel, som levde på Kuba tills du var 15 år och sen har bott. Hur är friheten för kulturarbetare? Jag vill börja med att säga att jag älskar Kuba. Jag gör också det, och vi är många kubaner här i studion idag som också gör det.
Och det är en sak att komma dit som svensk, som turist och uppleva en Kuba där man kan liksom bo på alla möjliga hotell, ha vissa friheter, medan vi kubaner som bor där inte har samma friheter. På vilket sätt har ni inte friheter? För till att börja med så har vi inga fria val. Vi har inte haft fria val på 48 år. Vi har inget pass. Vi kan inte lämna landet. Vi har bara ett parti som suttit där 48 år som inte tillåter andra partier att ställa upp för val. Så det är bara några exempel på... Men Tahir Pella Sayed, vad säger du om det? Det finns inga fria val på Kuba? Nej, det gör det inte. Nej. Kuba är en enpartistat. Mm. En diktatur? En diktatur, ja, precis. Mm. Vad tycker du om det? Ja, det är förstås dåligt. Mm. Och det är också ett land som där människor saknar grundläggande mänskliga rättigheter. Mm. Men det är också ett land som under väldigt lång tid, alltså sedan revolutionen 1959, har varit utsatt för blockader, ekonomiskt, har varit utsatt för invasionen 1961, mordförsök på presidenter. Så det är klart att allt detta sätter sitt spår på det politiska, det ekonomiska och det sociala livet. Jag tror att man måste, för att ge en ärlig bild av Kuba, måste man diskutera Kuba i ett sammanhang. Och det sammanhanget, det är ett land som har just varit utsatt för sanktioner, och de sanktionerna har i sin tur mångt och mycket varit hinder för en demokratisk utveckling. Mycket av detta stämmer, men man kan inte tycka att alla problem som Kuba har beror enbart på amerikanerna. Det är jätteviktigt att prata om just det här embargot som Castro har och har haft under 48 år gentemot oss, gentemot sitt eget folk. Vad menar du med det? Vad är det för embargo? Det är förtrycket, och det är ju alla dessa saker. Det är ett land i dekadens. Liksom. Om man tar till exempel mina föräldrar, de tillhör just den generationen som trodde på Castro, som många andra i världen. Men sen upplevde man att det här var inte vad vi kämpade för, det här var inte vad vi trodde. Så det här är en total fiasko. Och jag skulle vilja liksom också få höra andra kubaner kommentera här, för det känns så härligt liksom att ha andra landsmän här. Ja, det är flera kubaner här. Vad säger ni? Hur är det? Det första är att vi har ju ingen frihet på Kuba. Det alla vet det. Du har ju varit där själv. Du har ju sett hur det fungerar där, och liksom, allting är bara en bluff. Men vad tänker du när du hör Dogger Delite som säger det är underbart, det är härligt? Man blir bara förbannad. Varför blir du förbannad? Man blir förbannad för att han kommer dit. Och han var kuban. Skulle han inte ens få klä sig så där? Varför inte då? Det är för att de tillåter inte att man ser så annorlunda ut. Man kan inte. Jag har bott här i 13 år. Jag är kulturarbetare. Jag är skådespelare med en examen från scenskolan i Havana. Och efter att ha repeterat ett helt år med en pjäs, så kommer administratören och säger till mig: du får inte sätta upp den här pjäsen för att någon därifrån. Man menar alltid från regeringen säger att du inte får göra det. Vad ska jag säga till publiken? Säg att någon skådespelare är sjuk. Julio Cesar heter du. Soler Baro. Vackert namn. Det Gudrun Schyman, vänstern har omfamnat Kuba sedan väldigt många år. Inte längre, men under väldigt många år så var Kuba något romantiskt och Castro var frihetshjälten, för att inte tala om Che Guevara. Kan du berätta själv vad du tyckte om Kuba när du var yngre? Ja, jag har nog sett Kuba som ett positivt exempel en gång i tiden. Och när blev du medveten om då att det inte var så där fint som Dogge tycker? Ja, det kommer med en politisk medvetenhet om vad mänskliga rättigheter och demokrati ändå betyder i förändringsprocesser i ett samhälle, och att det är en överordnad fråga. Och jag har inte något datum för det, men det här har ju också varit en diskussion inom vänstern, och jag tycker personligen att vänstern har varit väldigt sen i att förstå att man kan inte säga att å ena sidan så är det ju i alla fall massa bra sociala framsteg, för det är det, å andra sidan så har vi det här problemet. Utan man måste säga att det går inte att med hänvisning till goda exempel och sidosätta mänskliga rättigheter. Och den distinktionen tycker jag man skulle ha gjort mycket tidigare. Kallar du Kuba en diktatur? Absolut. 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 Frida? Men i valet i partiledardebatten 2002 så får ju ändå Gudrun Schyman frågan om du ska välja mellan Bush eller Castro. Vem det var till och med jag som ställde frågan. Precis, då svarar Castro. Ja. Och det jag tycker är så tråkigt... Berätta varför du svarade Castro då, Gudrun. Jag tycker ju så gräsligt illa om Bush. Castro verkar vara en trevligare kar helt enkelt. Men man kan välja demokratiskt.
demokrati, därför att Bush, även den sämsta demokratiskt valda presidenten, är ändå demokratiskt vald. Ja. Och det som jag tycker är tråkigt är när det sitter en person bredvid mig och säger så här, men Kuba är dåligt, det är diktatur och så här, men... Det är ingen annan diktatur i världen vi pratar om på det här sättet. Hade vi pratat Nordkorea hade vi inte sagt, men det finns ju porslinsfabriker som är fina. Pratar vi om Singapore så säger vi inte, ja men de har en bra marknadsekonomi. Vi förlåter inte diktaturer i andra fall, men Kuba... Varför förlåter vi Kuba, Torbjörn Elensky? Det har med den här romantiska bilden att göra. Men varför har vi en så romantisk bild av Kuba? Det hänger ihop med den tid de började. De var ju en sorts beatniks med långa skägg som kom och tog över ett land och befriade det. De var entusiastiska. Hela världen var entusiastisk. Rolf Lynn var med och kämpade med dem. Jo, men alltså, det är ju en sak om sådana som Gudrun och jag skulle kunna vara romantiska då, vilket jag tror inte vi är faktiskt. Men alla unga människor är ju fortfarande romantiska. Det finns två saker. Dels är det så att blockaden har hjälpt Castro att behålla makten. För den har skapat en yttre fiende som har gjort att han har kunnat förklara, tror jag. Ja. Allting. Det är alltid USAs fel. Till och med om bussarna går fel så är det blockadens fel. Ja. Det, allting var främre. Och sen var det så under, låt se, 60, 70, 80, 30 år att Sovjet pumpade in fruktansvärt mycket pengar i Kuba för att ha detta som ett skyltfönster för kommunismen. Och Sverige också. Ja, men Sovjet var de stora. De skickade socker till Sovjet, en mängder av ton som de plötsligt inte behövde efter 92, där de blev Ryssland när Sovjet föll. Och detta skapar en helt artificiell ekonomi som gjorde att Castro kunde bygga sjukhus och skolor. För det är sant, det gjorde han ju. Mm. Det finns inga analfabeter på Kuba. Mm. Men det fanns ingen grund för detta, utan det var bara pengar som Sovjet skickade. Mm. Men och när Sovjet drog sig ur så blev det ju total katastrof och faktiskt svält på Kuba, Axel. Vi får ett sms här som säger att den fattiga världen älskar Fidel Castro och den rika världen hatar honom. Tycker du att det stämmer? Eller? Ja, det stämmer nog. Men det beror ju också på att om man kommer från länder där det bor... gatubarn på gatorna som sniffar lim och bor i favelas och 80% analfabeter, så är det klart att Castro eller att Kuba är en dröm. Men jag vill kommentera men är Kuba är väldigt bra jämförelse med resten av Latinamerika? Det är byggt på en oriktig grund alltså. Det är byggt på de här pengarna som Sovjet pumpade in. Ja, men de är ju borta sedan länge. Ja, de är borta och därför funkar det inte heller längre. Nej. Men bara för att det är sämre i Colombia så behöver det inte betyda att Castro, det Castro gör är rätt. Det han gör mot alla oss är rätt, att han kan förtrycka sitt folk för det. Men kan det vara så att man måste... Nej, det förstår jag. Maj-Lis, kan det vara så att om du jämför med Haiti till exempel, som jag tror är på ett ungefär... Men Stina, när du jämför... Nej, men låt mig ställa frågan bara. Absolut. Kan det vara så illa så att man liksom måste välja på antingen ett kapitalistiskt samhälle där skillnaderna blir väldigt stora, mycket rika och mycket fattiga, och ingen sjukvård och gatubarn och hela fadern. Eller ett totalitärt samhälle som ordnar skolor och utbildning och sjukhus och så. Det här så är bara en total polarisering. Vi ska inte behöva göra det. Jag vill inte att utbildningen ska bli sämre på Kuba. Jag vill inte att sjukvården ska bli sämre på Kuba. Men däremot så kan det bli mycket, mycket bättre med demokrati. Med ett land som fungerar. Och sen så bara för att det är sämre i andra länder, som sagt, det behöver inte betyda att det är rätt det som görs mot oss och mot våra familjer. Alltså, Kuba-frågan är en väldigt symbolisk fråga. Jag tror speciellt när det gäller för den politiska högern, för de är en symbolfråga. För det är också en viktig symbolfråga. För precis som jag sa så är ju Kuba en symbol för förtryckta människor. En symbol för att det har, eller i alla fall har det varit en symbol för att det finns ett alternativ till det som har rådit i deras länder. Jag menar, det är ingen slump att... precis som sades, att det är de fattiga som tycker att Kuba Doggy lite, när du hör allt detta, ändrar det din inställning till Kuba? Nej, absolut, jag blir bara ledsen. Jag tycker synd att man bara klagar och allt är bara fel. Man kan se det positivt med Kuba. Det är positivt att det är en video positiv, till exempel. Så mycket kraft, så mycket styrka dig, i Kuba. Jag flyttar gärna dit. Jag ska flytta dit. Du kan få min pass. Ja, men jag hade ingen pass alldeles nyss. Jag tar gärna ditt pass. Men min pass. Så får vi se om du kommer in på hoteller, om du får snacka så mycket som du snackar, om du får sjunga eller du sjunger, och se ut så som du ser ut. Men nu, titta ett ögonblick på Dogges video. Titta ett ögonblick på Dogge. Det är en propaganda också. Det är din propaganda. Såg du någonting av den? Allt det som Kuba gör för utländska konstnärer är propaganda. Propaganda för regimen. För att säga att det finns utrikesfrihet. Det finns inga problem med att prata med utlänningar. Vi tittar ett ögonblick på dagens video. Så ska vi se om det är propaganda för Castros regim på Kuba. Rapp på gatten. Alla gussarna. Rapp på gatten. Rapp på gatten.
stark så fantisera. Så fortsätt och dansa, du vet jag vill ha mera. Låt rytmen förföra dig och leda dig natt. Men akta dig för hundarna för de är på jakt. Så backa inte, kom lite närmare mamma sitta. Håll inte tillbaka, kan elita bonita. Rör dig mera, för du vet att du dödar. När du flexar till musiken som flödar. Temperaturen höjs när vi möter varandra. Det sker prata en man om kvinnomisshandel och kvinna utnyttjande. Och man var så himla vänsterimpirera. Och vad är det? Det är en helt fel bild av Kuba. Fel bild av Kuba. Min mamma dansar inte så. Va? Förstår du? Vad menar du alltså? Men Dogge måste få svara här nu. Vad ska jag svara? Ja, jag vet inte, det måste du hitta på själv. De dansar och vi har kul, vad är problemet? Vad är grejen? Va? Men jag var på Kuba för ett par veckor sedan. Jag kan Frida var där för ett par veckor sedan. Jag var där för ett par veckor sedan, över valet. Och det var absolut inte så. Första scenen i Dogges video, då ser man den här lite förfallna lägenheten. Allt ser ut så. Det ser ut som det har varit krig i Havanna. Det saknas hustak, det saknas fönster. Folk bor i råtthål. Går man en liten bit från turistgatan så är det misär. Och det är det man borde se av Kuba. Allting ser ut på 50-talet därför att få saker har utvecklats sedan 50-talet. Och det är faktiskt inkluderat även utbildning och sjukvård som man nu berömmer så otroligt mycket. Men du är ung vänster. Jag menar, detta är ju ändå ett exempel på ett vänstersamhälle. Skrämmer det inte dig? Jag tycker inte att det är ett exempel på ett vänstersamhälle. Inte ett vänstersamhälle som jag vill se och inte ett vänstersamhälle som ung vänster vill se. Det är klart och tydligt och det måste ju framgå. Jag tror det som är viktigt här är att jag tycker att högern också, Liberala ungdomsförbundet inräknat, också hycklar när det gäller deras syn på demokrati. För om man kollar på vilka organisationer de samarbetar med i Latinamerika så är det tydligt att det handlar om partier som har stått militärdiktaturen i Chile nära. El Salvador, men jag jobbar även för SILC som är Svensk Internationell Liberal Centrum och jag är engagerad i Liberal Ungdomsförbundet och det var just genom liberalerna här i Sverige som jag kunde debattera Kuba överhuvudtaget i det här landet. För det vi gör idag här jag är inte klar. Det vi gör här idag, det är olagligt på Kuba. Och jag kan säga att de organisationerna vi jobbar med på Kuba, det är oberoende bibliotekarier, det är oberoende journalister, det är det kubanska folket. Det är absolut inte människor som är köpta, för jag är väldigt, väldigt trött på sådana falska anklagelser. Men en sak har i alla fall Fidel Castro lyckats med, tycker jag. Och det är att hjälpa kubanerna att få ett väldigt gott självförtroende. Vad säger du om det? Jag tror inte det är han, jag tror det är mina föräldrar. Vad beror det på att kubaner har så gott självförtroende? Jag kan säga så här, innan Fidel Castro har vi redan ron, cigarr och kaffe. Alltså, men vad säger ni om att jag hela världen... Jag tror att vartenda kuban som sitter här idag har ju frågat sig, vi är några stycken här, har ju frågat sig, vad kommer att hända efter det här ikväll? Mm. Vad kommer att hända? Bra. Nej. Vad kommer att hända med oss? Med kan vi åka till Kuba efter det här kvällen? Nu, våra namn har ju visat här. Vet du, kan vi åka till Kuba? Vilka repressalier kommer de att ta mot vår familj? Och det kanske inte händer någonting. Men det är frågan, nu är jag vi har rädd. Inte visat era namn, ska ni veta. Nej, men ni får göra det. Nej, ni får jättegöra det. Folk är skittrötta på att ingenting händer. När jag var på Kuba så var jag tänkte att folk skulle vara lite försiktiga. Man skulle få smyga till oppositionen och fråga dem om saker. Inte en chans. De sitter i taxibilar och säger vi är så trötta på Castro. Därför man är så trött på att ingenting händer. Och man är så passiviserad och man kommer ingenstans. Och man bara vill skapa ett Kuba för sig själv. Axel. Många smsar om framtiden på Kuba. Vissa tror att det kommer bli som ett karibiskt Kanarieöarna. Vi kan ställa en fråga till Ilinski. Vad tror du kommer hända nu de närmaste 10 åren? Det är helt omöjligt att veta. Jag du har några sekunder på det. Då kan jag i alla fall berätta. Men jag kan säga det. Förlåt bara att kubanerna är verkligen inte så rädda för att yttra sig. De pratar väldigt fritt. Och väldigt många använder det som Miley har här på sig. Ja. Sådana vita armband. Ja. Och vad betyder de? Cambio. Förändring alltså. Och på söndag är alltså nationalförsamlingen på Kuba. Så väljer man ny president, ny vicepresident, ny talman och nya personer. Många hoppas på att det ska bli yngre generationsskifte och att det ska bli stor förändring på Kuba. Vi får se vad som händer. Tack och hej. Glöm inte att ge din kompis en klapp på axeln. Vi bor alla i samma land, men det finns ändå stora skillnader.
Norrlänningarna är lyckligast. De motionerar mest men är samtidigt fetast och sjukast. Stockholmarna stressar mest. Och trots att de är både smalast och friskast så har de också mest självmordstankar. Malmöborna frossar i onyttig mat. Men skratta lagom om du är göteborgare. Ni äter flest bullar per person och år. Bara så ni vet. SVT har länge haft koll på Sverige, men vi vill gärna bli bättre. Därför startar vi nu 7 nya lokala nyhetsprogram runt om i landet. Halloj! Här sitter jag. Ja, inte helt ensam, för ni är ju på andra sidan. Jag ska vara helt uppriktig. Jag längtar lite efter er. Er tv-soffa, era tv-middagar, era tända ljus. Vår magiska relation. Ja, den är svår att beskriva i ord. Den beskrivs bäst i den kärlek som kommer via Så ska det låta. Premiär den 29 februari. 20.00 här i ettan. Uppdrag granskning avslöjade det så kallade ompacket, det nu så omtalade köttfusket i vissa livsmedelsbutiker. I kvällens program följer man upp granskningen om 20 minuter. Nu tid för rapport. Vaccinera alla flickor mot livmodershalscancer föreslår Socialstyrelsen. Och Carolina Klüft skadades ikväll, riskerar missa inne-VM. God kväll och välkomna till Rapport. Ja, vaccin mot livmodershalscancer bör ingå i det allmänna vaccinationsprogrammet för barn. Det kommer Socialstyrelsen att föreslå inom kort. Enligt vår rapport erfar kommer Socialstyrelsen att föreslå att alla flickor från 9 till 10 års ålder ska vaccineras mot humant papillomvirus.